Hej! I den här videon tänkte jag att vi skulle titta på linear gradient och radiant gradient, eller radial gradient, i CSS. Och det är inte jätteofta man ser dem på sidor. Det blir vanligare. Det är vanligare i Photoshop, typ. Eller vanlig design. Men det blir vanligare på sidor också. Och att de förekommer i någon form blir vanligare. Men för att kunna se dem, det gäller förstås att veta vad det är för något. Och det finns lite olika versioner av dem som man kan ha med. Det finns faktiskt fler gradients än bara linear och radial. De kan förekomma i lite olika skepnader sådär. Jag tänkte att vi skulle titta på de här två. Så en linear gradient. Det läggs ut på en axel. En axel helt enkelt. Och är som namnet antyder linjär. Från en sida till en annan över en axel. Sådär typ. Eller upp och ner. Eller diagonalt. Men liksom från en sida till en annan. Och vilket håll det är, det kan vi specificera med lite nyckelord. Som to left, to right, to top eller to bottom. Och när vi gör det så är det bra att ha koll på att det vi anger är faktiskt vart den ska sluta, inte vart den ska börja någonstans. Det kan vara bra att ha lite koll på. Det är klart att det märks när man börjar, men det är faktiskt så det funkar. Vi anger liksom slutvärdet. Och det innebär alltså att om vi anger to left så kommer den gå från höger till vänster. Vi kan också strunta i att ange det och istället ange värdet typ turn eller degrees. Och skriver man i chatten på Messenger, då kan man se att färgen på texten byts ut för varje meddelande om man har det aktiverat förstås. Och det är faktiskt en linear gradient som gör det. Annars kan vi se på olika sidor att vi kan ha bilder som är avskurna i olika vinklar och så här. Och det är också en linear gradient som gör det. Fast då handlar det inte om färger utan då handlar det om hur allting skärs. Och vi kan förstås bestämma, utöver att bestämma vart linjen ska börja och vilken vinkel kan vi också bestämma vilken eller vilka färger som ska användas. Och även om jag inte kommer visa det här så kommer jag också göra det med bakgrundsbilder. Jag hoppar faktiskt över det här. Jag tänkte att det inte skulle bli en jättelång video. Hur som helst, om vi använder vår body tag som grund för vår linear gradient kan vi leka runt med den lite. Men vi ska förstås ha lite HTML-kod som grund också. Så jag kan, eftersom det inte blir en så lång video, kan ni få se mig skriva ut det här. Det är väldigt roligt så. Den här editorn är inte jättebra för just det här. Men vi kör en header, vi kör en liten title där och den ser ut så här. Måste inte ha en title. Jag känner mig lite duktig så vi gör så där istället. Och så har vi just här, kör vi. I den här så kan vi alltså ha en liten body. Vi kan sätta det på en gång. Bodyn som vi har, den ska vara 100 viewport height hög och 100 viewport width. Sådär. Och det är mest för att kunna leka runt med det här, annars har vi ingen storlek på det här. Så det vi vill göra om vi ska leka runt lite med det här, det är att vi lägger helt enkelt till en background. Inte en background color, det är bra koll på att här är det faktiskt background som man skriver bara. Och så skriver man linear gradient. Det här är alltså en funktion i CSS, helt enkelt. Och den tar lite olika parametrar, just i det här fallet så behöver vi inte lägga till alla. Utan vi kan skriva to right. Och så skriver vi blue 50% och red 90% så här kan vi göra.
Vi behöver egentligen inte ens ha röd här, men det... Det funkar liksom inte för det här om vi inte har det. Men vi skulle kunna skriva background color blue, så får vi förstås det. Det är när vi har flera färger här som behöver ha det här. Och nu har vi två färger här, men vi kan ha många färger. Vi kan ha lite, vi kan säga yellow 70%. Inte komma där, så. Då får vi lite bryting där. Vi kan säga att vi ska ha grön på 20%. Ska det komma där också. Sådär. Vi behöver aldrig säga noll. Noll är liksom implied. Vi vet att det finns noll någonstans. Vi kan sätta 100. Vi kan sätta black 100% så här. Och då blir det här utrymmet mellan 90% och 100% blir svart. Men här borta så är det som allt mellan 0 och 20% blir grönt. Och sen går den här gradvis över till blått. Men man kan också köra hårda värden. Så att jag kan säga att istället för att det är green 20% och blue 50%. Så kan jag här emellan säga green 50% också. Då får jag en hård avskärning här. Och jag kan förstås göra det här också istället innan, vi kanske hade innan röd. Så kör vi också yellow 90%. Då får jag en hård avskärning där också. Så kan man också leka runt med de här för att få lite mer kontroll över hur färgerna styrs. Vi kan också köra typ, vi kan ha väldigt korta spann emellan. Så att här emellan blue och yellow kan vi sätta att vi vill ha white 60%. Om vi sätter för kort det här, då blir det knappt så att det blir en skillnad över det här. Det blir mindre och mindre. Så om vi sätter 51 där, så det blir väldigt lite blått. Men det syns ändå. Så trots att blå börjar på 50 och slutar på 51 här, så syns det. Medan kontrasten mellan gul och vit blir liksom lite ljummen här emellan nästan. Som mellanmjölk. Dumligt. I alla fall. Vi kan alltså strunta i att använda to right här, om vi vill. Och istället använda någonting annat. Vi kan till exempel använda 0.3 turn. Vi kan alltså sätta en siffra där och säga turn på. Så den här to right vi hade, den kan man också sätta upp to left. To bottom. Eller to top. Men de här vrider sig alltså 90 graders vinklar. Vi kan alltså bara ha top, bottom, right eller left. Så om vi vill vända på ett annat sätt. Så kan vi alltså säga en siffra här, 0,1 turn till exempel. Och beroende på hur mycket vi vill vända, så vänder det sig olika mycket. Det där blir förstås ett halvt varv. Vi kan sätta 1, 2, blir ingen skillnad, 2,5, 2,25. Allting över 1 är helt värdelöst egentligen, för då kan man liksom lika gärna sätta det från början. Jag kan säga 0,75, då får vi också en sån här. 90, eller 9, så får vi den där. Och vi kan istället för det här, också, om man tycker att det är lättare, så kan man sätta degrees. Så man kan sätta 80 deg. Man kan sätta 90 deg, då blir det mer självklart att det faktiskt blir på det här sättet. Så 90, 180, 270 och 360. Eller 0. Det är ingen skillnad förstås. Så om jag vill göra en sån här som vrider sig 45 grader. Oops, då gör jag sådär. Och med hjälp av det här så kan jag faktiskt skära av bilder. Och just det här kan man faktiskt se på lite olika platser att det är gjort på det här sättet. Det är en design som inte är jättevanlig vad jag har sett, men som förmodligen kommer komma lite mer och mer allt från den här lite nyare webbdesignen kommer in. Så man vill placera in sig ordentligt här, ska vi säga där någonstans hamnar den. Så där kan jag. Så 28,5 grad så hamnar den ganska bra i hörnet där, men inte här nere. Det
spelar ingen roll där egentligen. Men det går alltså att göra så här. Det här är alltså linear gradient. Och det här går att leka runt en hel del. Det finns use cases för det. Det finns faktiskt en hel del sidor som använder det. Men då brukar man inte ha så här många färger. Utan då kanske man har sådär. Och sen börjar man på typ. Om vi säger att vi börjar på grön och går över på röd bara. Så brukar man se ut lite mer så. Sådär. Och så kanske man inte täcker hela skärmen med det här heller. Det kanske till och med så att man inte har grön utan man kanske har gul istället. Sådär. Så får man en liten övergång. Och det här kan vara snyggt att ha om man tar Facebook-chatten till exempel. Så ser det ut ungefär så här. Allt eftersom. Så kanske orange istället. Som sagt, det går att leka runt ganska mycket med det här. Och till slut hitta en färg som... Eller... Ja, ett sätt som passar på sidan så att säga. Sen vill man oftast inte täcka hela body med det här. Det kanske man vill ibland. Men oftast är det små sektioner man vill göra det med istället. Vi har också någonting som kallas för en radiant gradient. Sen ska jag faktiskt hoppa tillbaka till min stora grej här borta. Så där kan vi göra. Och en radiant gradient, eller en radial gradient. Den heter radial gradient i funktionen, så det kanske är bättre att säga det. Men, den brukar stå som radiant gradient på lite olika ställen. Den fungerar efter samma princip, men på ett helt annat sätt. Där en effekt rör sig i en viss riktning. Så det gör ju den här linear gradient också. Men radial gradient fungerar liksom utåt från en centerpunkt. Det börjar i mitten av en bild och rör sig utåt. Och jag säger en bild, fast egentligen så är det ju inte bilder vi jobbar med just nu, men vi kan göra det. Det som är viktigt att ha koll på med både linear gradient och radiant gradient är att det inte är color properties. Så om det står color eller background color, då funkar inte de här. Utan vi skriver alltså background bara. Och det är viktigt att ha koll på, för det är just bilder det här är. Fast det ser inte ut som bilder alltid. Och radial gradient är inte lika självklart för vart man ska använda. Framförallt inte i CSS-koden. Den är lite vanligare i just Photoshop-sammanhang och så är det design. Och ett ganska välkänt exempel egentligen, det är faktiskt Instagram-loggan som är gjort efter det här. Där färgskalan ändras från nedre vänstra hörnet. Så där nere kan man se att det är som färgerna utgår ifrån och sprids som utåt. Ja, här kan vi alltså se Instagram-loggan och hur den ser ut. Att det faktiskt är en radial gradient som ligger på den här. Om vi vill leka med den här så kan vi, jag har faktiskt förberett en liten div här som vi kan använda. Så jag ska vi till så. Så här kan vi se background här också. Och vi behöver nog ha en viss storlek på den här, så vi börjar med den. Annars ser vi ingenting. Så vi ser att den här ska vara 400 pixlar stor sådär. Och height ska också vara 400 px. Så. Border radius. Vi gör helt enkelt en cirkel. Skapar en egen så här. Så att vi har någonting att jobba med. Annars blir det lite... Det blir så tråkigt att hålla på med något som inte syns, så att säga. Justify content center, sådär. Då får vi den här i mitten av hela skärmen, sådär. Och det vi vill ha, vi kan lägga den längst ner till den. Vi vill förstås ha background igen, som jag hade förut. Men istället för linear gradient så vill vi ha något som heter en radial gradient. Som också är en funktion i CSS. Och här kan vi säga, till exempel då, circle at center. Det finns lite olika saker vi kan säga där. Och så ser vi red 20%, green, yellow 50% och typ green 50%. Sådär. Nu funkar det jättedåligt med grönt. Vi byter något till någonting annat. Vad vill vi ta som skär sig mycket mot det där? Vi gör svart bara. Sådär.
Så det här är alltså en radial gradient och vi kan se att den börjar alltså i mitten. Där har vi satt röd. Och precis som med linear gradient så är 0 implied. Vi vet att det börjar någonstans ifrån. Så den här är från 0 till 20%. Den är röd. Och sen kommer det grön. Och vi behöver faktiskt inte säga var den är grön. Vi kan bara säga att det är grönt mellan rött och gult. Och då gör den så här. Den vet att det är gult fram till 50%. Det är rött fram till 20%. Och då lägger den in grön emellan där helt enkelt. Som den själv vill. Vi kan förstås minska på den här också. Jag kan säga 30 där. Då får vi en liten annan effekt där också. Men vi ser att den här gröna färgen hänger fortfarande med. Den får fortfarande en egen plats. Om vi skriver 21 här. Så är den fortfarande med. Fast den syns väldigt lite där. Så vi ändrar tillbaka så det syns lite mer. Det här går alltså att leka runt med den här delen. Och just den här är alltså circlet center. Då börjar vi precis mitt i. Vi kan också säga att det här är ellips at bottom till exempel. Eller topp. Då ser vi så där istället. Så vi kan göra så där till och med. Left och right. Precis som med linear gradient så kan vi alltså använda de här topp, left, bottom, right för att få 90 graders vinklar. Men inte någonting annat. Vi kan inte säga top right till exempel. Det finns liksom inte. Men vi kan också säga att vi ska ha en circle at. Och sen kan vi använda en procent. Vi kan säga 20%. Och då börjar den alltså från vänster här. Så vi kan säga 700 är lite mycket. 70%. Och alltså 0 är här borta. Så vi kan säga 0%. Vi kan säga 100%. Då har man alltså precis. Då räknar man alltså mitten på cirkeln. Om vi vill ha den uppifrån och ner däremot, då kan vi inte riktigt göra det på det här sättet. Typ. Men vi kan ändra runt det här. Vi kan istället för att säga procent där, kan vi också säga ska vi se om vi kan stå farthest corner. Ska det stå. Och den här kan man liksom leka runt med också. Jag har inte riktigt sett varför man ska använda den här faktiskt. För jag tycker att om man ska använda den här kan man lika gärna använda ellips. Typ så här eller något sånt. Så att här kan man alltså använda ellips at bottom, men istället för bottom kan man alltså använda procent istället. Så att det, ja. Och då kan vi förstås styra runt den här. 270% kan vi se. Bara för att vi ser cirkeln här så betyder det inte att det här är allt som syns. Det är bara det vi ser. Så 270% är här utan någonstans. Men det syns fortfarande. Vi kan skriva minus 50%. Det funkar också. Vad kan vi visa mer? Enligt dokumentationen så är det faktiskt så att vi behöver inte skriva någonting alls här. Det funkar ändå. Och det som står i dokumentationen är lite konstigt. Det är att om vi inte definierar någonting här. Då defaultar den till ellips. Men här är en cirkel. Så lite konfunderad över det där. Tekniskt sett kan det säkert vara en ellips som sträcker sig från alla håll. Och då blir den rund ändå. Men det här är en cirkel för mig. Så jag tycker att det är en cirkel. Vi kan alltså ha hårda avskärningar här också. Så vi kan säga grön 50% här. Då försvinner den här gula. Därför att black också sattes 50. Så kan man faktiskt få en färg att försvinna. Om man nu ska göra det av någon anledning. Lite oklart när man ska göra det. Vi kan också göra så här. Och det är lite spännande, eller hur? Vi kan alltså säga att trots att om de här tre är 50 kan säga att grön är 50, gul är 50 och svart är 50, då försvinner den gula. Men sen kan vi ange att svart är fortfarande på 50%, men gul sträcker sig över det till 60.
eller till 80. Och 80 så försvinner den svarta. 6 kvar. 65 så blir den här ännu större. Och 70 så är den faktiskt borta. I princip. Jag ska se hur mycket på luften till. Ja. 70 så ligger den svarta kvar som kontrast ute. Men vi kan alltså ange ett större värde här än vi har här. Då syns den svarta fortfarande. Det är lite småintressant så tycker jag. Och vi har också en annan färg som jag tycker är lite häftig. Så här. Så att istället för att ange, nu skriver jag framtiden, så här. Och då skriver vi grön till, så här. Grön till 40%, 30%. Och så sätter vi istället för att använda färg här, så kan man använda transparent 100%. Då får vi en sån här effekt som man faktiskt ser igenom. Så allting mellan grön på 30% här upp till, ja, nu syns inte den gula längre. Den kan vi också ta bort. Men fram till den här svarta som ligger på 50%. Allt det här blir alltså transparent. Så om vi sätter svart på 70% istället. Då har vi allt det här området som är under blir alltså förändrat så att säga. Kan vi se att det är lite tydligare här ute. Var någonstans den här transparensen ligger. Men vi kan alltså ha en färg här i mitten. Vi kan ha en färg här ute. Vi kan ha transparent emellan. Tycker jag är lite häftigt. Det går att göra. Och ja, som alltid så är det bästa sättet att lära sig det här är att leka runt med det. Det finns lite andra sorters gradient också. Det finns något som heter conic gradient till exempel. Men linear är nog det som används mest av allt, och radial är lite häftigt att använda så att säga. Det är ganska vanligt att man gör runda grejer här och var, och då kan det här användas. Men se till att testa på egen hand, så ses vi i nästa video. Hej då!